Den här första poängen handlar egentligen om det att det för det första viktigt att försöka hjälpa de här 100 pers att få stöd av varandra. Det vill säga ju tuffare läge desto mer söker de stöd så här. Och det, för inte länge sedan läste jag i medievärlden en kommentar att, mellancheferna är bortglömda. Det håller fullständigt steg kan man säga när man ser. Alltså man skapar organisationer, som ni har en ledningsgrupp här, så har man de lokala som ni leder direkt, men det finns liksom ingen, det finns ingenting som hjälper dem att kommunicera så här. Yes, i vissa projekt och så där, de jobbar ju i vardagen med vissa gemensamma grejer och det hjälper nog. Men det där med att också lite mer att hur funkar man som ledare och hur får du ditt gäng med och vad gör du och varför reagerar du? Det snacket finns det ingen forum för egentligen, ofta. Så vi behöver göra någonting. Skapa mekanismer för tvärsgående dialog. Vår utgångspunkt var den att det är något som inte får äventyra verksamheten. Det måste vara hanterbart för ledningsgruppen. Det måste vara så att ledningsgruppen kan använda det som ett verktyg för att både skapa kreativitet, lösa en del av de enorma frågor ni har visat på, för att skapa kultur, för att visa också på den här, jag menar, era människor behöver se lite av det här sättet på vilket ni kör med varandra här. Och liksom hur ni är och så här. Man, hur en tom ser som att man på ett, han är naturliga skäl mest nyfiken på om man inte har träffat liksom, personen innan så är det så att vad nya. Och då kommer du ut någonstans på någon Eriksgata eller Tomasgata och då får man liksom inte riktigt koll, det är en grej. Men sen att vara med och se er i action i olika konstellationer, när det är lite mer liksom, när ni faktiskt börjar är med och tänka med och jobbar och lite utmanar, det är då kultur skapas. Det är då man får sådär att wow, det är faktiskt ganska kul gäng det här, jag trodde aldrig jag skulle säga det, men de är faktiskt lite kul de här, typ. Jag menar, det som du riktigt tycker att koncernledningen är kul, då blir man ju misstänksam. Alltså om man riktigt sådär, så man lite sådär, vad vill du ha för positioner? Kulturbyggande styrning, forum för kund- och affärsfokuserad dialog, skapar och utveckla idéer, långsiktigt kostnadseffektivt sätt att sörja för utveckling av MMs nyckelpersoner. Det vill säga tanken är den, att när man kör igång det här greppet, så kan det bli liksom ett format med lite F som man gett från HR och liksom kan använda egentligen direkt. För vi talar nu bara om ett skal. Man kan variera innehållet. That's the beauty of it. Så det är liksom ingenting som är spikat. Helt konkret vad det betyder. Framtidsverkstaden handlar om att i höst köra två stycken. Nu är det september, november, det förslag, vi har inga datum, vi har ju liksom inte alls, det här är egentligen bara plan. Köra en tre dagars session, jag ska just visa varför, det låter som en evighet, tre dagar liksom jag har på planeten. 2025 pass, då står det tema kund och affär. Det betyder till exempel att Björn och Petra eller Björn och Anna-Karin kommer in och är liksom i en sån här framtidsverkstad. Uppdraget. Hello boys and girls of Mittmedia. Vi har två tre frågor som ni måste läsa. We'll be back on Wednesday to hear your results. See you later. Och det här är så sjukt fungerande sätt. Det är ingen, om det är någon som säger enast att jag vet inte om jag orkar, då kanske sparkar det direkt. Bye bye, liksom. De allra flesta går igång av olika orsaker. En del går ju igång för att, ja visst jag fattar liksom vem som har stripes och vem som inte har. Men de allra flesta går, om frågan är ärlig. Den handlar om, frågor som är ärliga är ju aldrig, till exempel i din värld, så din bransch. Så är ju aldrig sån här att hur ska vi bli ett mer serviceorienterat bolag. Det är ju liksom en blajfråga. Det kan man ju 15-åring svara på eller vem som helst på den nivån. Men istället säga, ska vi ha lokala säljare
på det, hur ska de samarbeta med privatmarknad eller någonting på det. Och så ger du kanske två alternativ och säger, det här har vi prövat, varför funkar inte det och det andra. Det är då det börjar hända, det blir den typen av frågor som är skarpa. Det låter svårt, men man är inte orolig att vi hjälper. För att det här med att hjälpa till att få fram frågorna, det är en viktig grej för sig. Så att frågorna blir rätt, man ska inte överdramatisera det. För det viktigaste är att man ser ärlig ut. Jag driver med mig. Deltagarna reflekterar, går in, de får lite begreppsramman och verktyg. Och vi har då liksom lite olika människor att ge det verk, om det inte är något sånt som nu låter ligga riktigt på den egna banan på något sätt. Men det är ju inte teorin som är stora poängen. Utan de börjar jobba med det här dag två. Kommer ni ihåg se, tro, tänk, handla, se. Då går vi ut ur det här jävla rummet. Just när de tror att det här klarar man av med sitt muskler. Slänger vi ut de jävlarna. Då har vi lagt upp ett besök, lite besök och sen då måste vi intervjua någon själva. Då säger de, frågar de mig att vad ska vi fråga? Så, you take care of it. Det är den här upptäcksgrejen. Få upptäck någonting. Så går man tillbaka och säger, vet du vad vi hittar? Du vet allt, det hade ni nog inte tänkt er när vi, för nu har vi, och då kan jag, men när folk börjar prata sådär så bara, det är så skönt, för då man kan skratta hela vägen till banken. Då är det liksom, det funkar. Så när man har sett, då sätter man sig ner, då börjar man smida, och då börjar man, hur gör vi det här? Imorgon eftermiddag, imorgon ska vi ha en presentation på det här. Här tänker vi att det finns ett sånt stående, vad heter det, nummer. Du får välja om det är sång eller dans eller båda. The Meet Me The Away, det behöver inte heta så förresten, utan det kan vara någon annan. Och ni kan ju välja om ni vill göra det i tandem eller om ni vill rotera uppdrag eller vad som helst. Men att det ska komma, ni kan komma in i den processen och berätta någonting liksom. Lite om hur ni själva, kanske bjussa lite på person, är som personer, just så mycket som man känner för, och så här. Det kulturskapande är ganska viktig grej. Efter det här så säger den som gör det, med Thomas, nu går vi på middag. Men det behöver inte vara dyr. Det kan ju vara sån, nu går vi på picknick liksom. Och då är ni alla med. Inte så att alla måste inte vara exakt, men strävan till. Att ni är med. Och nu tänker jag, shit. Men vi har tänkt på det. För att om ni alla är med där, så lägger ni naturligtvis in ett ledningsgruppsmöte nästa morgon. Så att ni är klart när ni behöver det. Så fixar ni det där liksom enkelt. Så medan de sitter och funderar på de här grejerna, sina egna och finslipar idéer och presentation, så kan ni göra något riktigt konkret jobb. Och sen blir det diskussion och presentation, så här tycker vi Björn, du ska lösa det här eller så här. Och de här 20-25 personerna från olika delar av organisationen. Så de är ju liksom, de blandar ihop. Och då har vi pratat lite om det, att kanske de som kommer först, de som vill ska få komma först. Man låter dem liksom, låter dem söka helt enkelt så här. Teman kan variera från allt från hur ska vi jobba i de lokala, hur ska vi få en bättre liksom, kultur i de lokala utan att vi inte har någon VD längre. Hur man formulerar den frågan, om den blir intressant sen är. Till kundfrågor, till digitaliseringen. Till exempel frågan om, det kunde vara lite kul, hur ska vi köra ett sådant digital, den där digitala framtids liksom, för en projekt, någonting kring det. Hur man nu sen formulerar det. Go figure, eller hur det kunde vara någonting. Och när man har gått igenom det här så får man en introduktion till lärbilen. De som har, det här är entrance ticket. De som har gjort och varit med om det här, de har så att förtjänat rätten att också bara bli, få ett personligt utvecklingsprogram som kör ett år. Det låter jättebra och poängen är att de själva får fylla det här programmet. Det är liksom det de själva som får göra det mest. Så det där, det är igen ett ramverk. Så det är inte 100 dagar utbildning liksom på Mittmedias bekostnad, utan det är ett mycket mer do-it-yourself type of thing.